Herren har utvalt en församling som är efter hans hjärta. Och den församlingen började i det lilla. Och vem är du? Sitter du där ute? Kommer du till din församling? Känner du av döden? Döden i grytan när ni samlas? Känner du inte smörjelsen och glädjen och fröjden längre? Ja, lämna alla dessa församlingar. Gå ut ur dem och förena dig med bruderskaren. Förena dig med dem som följer Herren. Vi kan inte delta i deras avfällighet. För den man umgås med, den blir man lik. Herren har hört din desperation, min vän. Min syster och min broder. Om du längtar efter någonting mer, Herren har hört din desperation, din bön. Vi måste förena oss. Alla goda krafter. Alla de som älskar Jesus och vill följa honom. Vi ska förena oss. Det kommer att börja i en liten skara först. Som kommer att växa. Som kommer att växa. Som kommer att växa. Ja, det blir förföljelse och svårigheter. Men det ska vi inte vara rädda för. För Herren är med oss. Och vi börjar med de här konferenserna som vi har startat upp. Runt hela Sverige så startar vi upp konferenser. Vi kommer göra videos då vi postar dem och säger att nu kommer vi träffas där. Och vi ska ha en konferens nu här snart om ett tag. Och vi kommer att börja ha möten. Vi har nu en samling på lördag. Nu på lördag som kommer. Vi ska grilla och ha gemenskap tillsammans om ni är intresserade av det. Så hör av er på Telegram till mig så ska jag försöka förmedla var vi ska vara. Och sen på söndag kommer vi vara i Södertälje här. Vi kommer ha gudstjänst. Och vi kommer troligen också ha nattvard där tillsammans. Och sen efter det så kommer vi ha liksom, vi kommer åka från plats till plats och förkunna evangelium och försöka etablera församlingar. Jag vet att det finns flera i södra Sverige och finns flera i norr. Och vi ska försöka etablera oss och starta ett nytt verk. Herren gör någonting nytt här i Sverige. Han har förkastat Sauls församling och utvald Davids församling. Det börjar som sagt alltid i det lilla, men det kommer att växa. Och jag lovar att i Davids församlingen, där tar man hand om dig. I Davids församlingen så binder vi upp dina sår och vi ska torka dina tårar. Vi ska gråta tillsammans med dig. Vi ska bära dig på våra axlar till vatten. Där du finner ro. Davids församlingen är inte en falsk församling. Davids församlingen utnyttjar inte fåren och lammen för sin egen del. Davids församlingen vårdar den, välsignar den, tar hand om den. Och Davids församlingen är de som lever rent och heligt och följer Herren. Jag sänder ut detta meddelande. Separera er ifrån dessa kompromissande falska församlingar som dricker dödligt gift och låter dödspilar komma in i dem, i deras kroppar. Separera er och kom ut ifrån dem och vandra tillsammans. Kom, låt oss ha gemenskap. Låt oss förena oss. Låt oss få ha de här konferenserna där vi kan mötas och där vi kan uppmuntra varandra, där vi kan predika Guds ord, där jag lovar andens frihet ska finnas. Där vi uppmuntrar varandra, välsignar varandra och ber för varandra och kastar ut demoner och befriar varandra. Vi gråter med varandra, vi tvättar varandras fötter. Vi firar Herrens måltid tillsammans. Älskade broder, älskade syster, vill du vara med i denna gemenskap? Kom och var med i vår gemenskap.